Hej och välkomna! Vi går ju mot betydligt mörkare tider. Hösten har ju börjat tåga in för oss alla. Vi känner ju att mörkret är på väg. Så därför tänker vi presentera två roliga och bra nyheter från svenska pannlampsmärket Leddex. Så jag tänker att vi kommer gå igenom lite tekniska detaljer och därför har jag med mig våran expert på detta, Daniel Gustafsson. Så jag tänker mig att du får väl prata lite om de här spännande nyheterna som det ändå är. Ja, Leddex har ju uppdaterat sina Mamba och Cobra-lampor, egentligen helt nya. Men jag har ju faktiskt haft förmånen att få vara ute och testa de här lamporna. Så vi kan ju titta på hur det gick till igår kväll när jag var ute i skogen och provsprang de här två. Jaha, ja. Spännande. Så spännande är det. Vad kul. Så att vi tittar på det, så får vi återkomma sen. Det gör vi. Ja. Kul. Ja, då har vi tagit oss ut i skogen. Det är mitten på september. Klockan är ungefär 8:30. Det är kolsvart ute. Så att nu är det verkligen läge att ta fram pannlamporna och börja testa dem. Vi ska idag testa två stycken lampor. Båda är Leddex-lampor. Det är Mamba som jag har på huvudet. Och sen är det Cobra som sitter på huvudet på assistenten här som håller i kameran. Det är uppdaterade lampor. Cobra och Mamba har ju funnits tidigare. Men nu är de helt nya lamphus. Ny design. Och det ska bli jättespännande att se vad de här går för. Vi kommer att springa på stigar, vi kommer att springa lite orientering och testa hur de här funkar. Läsa karta, köra på. Och efter det så kommer vi återkomma med feedback och ja, vad vi tycker om lamporna helt enkelt. Så att så ska vi försöka tända upp de här och så kör vi igång. Och så, då kör vi. Kom igen. Då har vi sprungit och testat lite grann. Nu ska vi försöka jämföra Cobra och Mamba här och se om det går att få någon rättvis. Vi står på ett gammalt, ja, ett uppväxt hygge som har en liten stig som går igenom. Och om Annette nu tänder upp så kan jag ta kameran så kan vi se om du kan lysa bortåt och se. Tända upp den om det går att visa. Om du lyser på trätopparna där borta uppe på. Där och så ser du ännu längre bort ner genom stigen. Det är svårt att få vidvinkeln här riktigt tror jag, men ja. Hur långt bort är det till det där trädet? 150-200 meter kanske. Det kan det stämma. Då ska jag försöka jämföra med Cobra nu. Om du släcker den. Nej, Mamba menar jag. Om du släcker den helt. Och så tänder jag. Nej. Så. Och så lyser vi bortåt lite grann. Ja. Ja, vi får se om det här syns sen på något bra sätt. Det är framförallt vidvinkeln tycker jag som är svår att göra sig rättvisa på Cobra och Mamba. Väldigt sent. Ja, det regnar. Vi får återkomma inne i studiovärmen på Pölder. Ja, men grymt kul att se. Men det här, nu måste du berätta lite. Det är kul att testa. Ja, berätta hur kändes i skogen och upplevdes de att ha dem på huvudet och springa med exempelvis. Ja, men de sitter, det är unika lampor i den formen att det är en jättebra balans i lamporna. De sitter fantastiskt på huvudet. Huvudställningen är samma som man har haft sen på de tidigare versionerna, så den sitter väldigt bra. De är unikt balanserade så du upplever inte någon rörelse i lampan eller någonting. Att du, och när du väjer för grenar och så vidare. Nej. Så sitter de fantastiskt bra.
Batterierna är ju något större, men de måste man ju ha på ryggen. Så de är ju, det här är det stora batteriet till Cobra. Och det är klart, bra battericell, en löparryggsäck eller någonting, så ja, då tänker du inte på det. Jag fattar ju det. Och det är ju två modeller. Det är Mamba, den lite mindre, och den lite större Cobra-modellen. Kan du kortfattat säga vad som är den stora skillnaden mellan de här två? Mm. Och kanske även säga vem som ska köpa dem? Jo, men det är ju ljusstyrkan. Det är ju, det är 7000 lumen och det är 4500 lumen med ett boostläge som lägger till ytterligare 500 lumen på båda. Mm. Och alltså Mamban är, det är liksom, det är en väldigt högpresterande lampa, men när man går upp på Cobra och får den här extrema ljuset, jag tror den lyser 400 meter, den fyller upp rum, alltså det är magiskt att ha en sån. Men jag tror att många motionärer, löpare, skidåkare, alltså de klarar sig jättelångt på den här, för ni såg på filmen att den är riktigt stark. Sen är det klart, går upp på Cobra, då får du det här extra längden, du får ännu mer dioder, ännu mera vidvinkel. Och det är ju en, ska du ha det bästa, då väljer man en Cobra. Vill man inte vara säker på att du har maxljus hela tiden, då är det ju Cobra som gäller. Och det kanske blir främst, elitorienterare, men jag tror även du kan köra den som skidor och säga att du ska åka ett nattvasa och vill ha riktigt bra. Då går du ner på ljusstyrka och har du ju den hela tiden. Och det ska sägas också när vi pratar om skidåkning, att de här är ju lampor som är gjorda för att vara i rörelse. Okay. Det är ju kylflänsar här uppe som sitter, så de genererar ju ganska mycket värme. Nu har ju LEDX jobbat med de här länge, så de är ju bra. Men det är ingen lampa du sitter hemma och håller på och fipplar med någon, eller någon elektriker har den inne. Eller så, utan det här är ju lampor byggda för utomhusbruk i rörelse. Ja. Mm. Tittar jag på båda de här lamporna, det gäller ju både Mamban och Cobran, så tycker jag lamphusen ser ju så stort ut. Mm. Kan du bara, känslan när du var ute och sprang, hur upplevs det i vägen, klumpigt, tungt? Ja, men jag kan citera Annette som var med och sprang. Mm. Hon sa, det här är en... Det är en stor lampa, men det känns inte så. Nej, just det. Det är bra. Och sen sprang ju mycket med Cobran. Och den upplever den som sitter fantastiskt på huvudet. Batterierna är ju, för det är ju förknippat med både ljusstyrka, brintid och måste man ha sele, eller hur? Vad tycker du? Ja, men så är det ju. Nu är det här det stora batteriet till Cobran. Den har ju vikt på 790 gram, tror jag. Det finns ett mindre batteri man kan köpa, men då halverar man i princip brintiden. Så då kommer du inte upp i de här 2 timmarna på maxljus som du har i den. Och Mamba-batteriet är ju mindre, väger 590 gram tror jag. Men har man det på ryggen mellan axlarna, då är det inga problem, utan det är så som man ska ha. Lamphus, om vi ska gå in på lite mer tekniska och specer, så är ju lamphusen väldigt, väldigt lätta i sig. Mm. Ja, det här är 160 gram bara lamphuset, och på den här så är det 125 gram. Så det är klart att det är väldigt, väldigt lätt. Mm. Ja, men det är kul att se, och det är kul att se det ljuset i dem faktiskt. Mm. Och det finns ju väldigt mycket att kunna läsa om de här lamporna sen på vår webb. Ja, och eller höra av sig och fråga eller alltså testa. Vi kommer ju finnas ute på lite olika tävlingar och sådär. Så det är bara att höra av sig. Och vi har ju mycket, man kan prata mycket om de här. Det känns som det. Ja. Och sen är det ett ganska säkert köp. Alltså, du vet ju det, du har 3 års garanti på de här grejerna också. Så det är bra. En jättebra lampa helt enkelt. Ja. Kul Daniel, och kul att se filmen. Det var jätteroligt. Som sagt, hör av er om ni undrar något, eller gå in och läs på www.poler.se. Ha det gott!